all the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn-out sweaters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old hatchback, and we were in too deep. Och kör lite sightseeing. Yay. Så nu är vi här i hippiekvarteren. Jag bara... Och går runt och kika lite i de roliga butikerna. Yay. Och sen så ska vi promenera nedåt. Typ hitta något lugnt ställe. Hoppa lite kanske. Ja. Och gå ner mot Union Square. Där det ska vara lite mer shopping och häftiga byggnader. Och sen blir planen... Drink i solnedgången på en rooftop bar. Ja, det är vad vi har planerat än så länge. Och sen så blir det lite mer festligt ikväll. Ni får hänga med allt, allt såklart. Följ med. Bättre än Dennis. Cheers. Coffee share. Väldigt kringelikrokig här nere. Men ni ska få en bättre utsikt när vi kommer ner för backen. Men idag är tanken att vi ska hyra cyklar och cykla runt här. Så där ska vi cykla. Exakt så. Över Golden Gate-bron och göra lite turistiga grejer. Ja. Och ikväll väntas maskeradbal. Så ja, det blir en spännande dag att hänga med på. Vi håller er uppdaterade. Följ med under dagen. Kom. Vi är just nu på piren. 39. Pi 39. Känd för... Det vet vi inte. Vi kan ta med, vi kommer komma med oss. Det var en turistattraktion som vi kan säga... Vi ska bara check. Check, check. Det är jättefint här, jättetrevligt. Riktig julkänsla. Thank you.
Det är 5 kilometer kvar till bron. Vad sa du? 5 kilometer kvar till bron. Ingenting för oss, vad säger? Nymas. Om det är platt hela vägen. Hur går det här då? Lilla buse. Luring! Skojis! Men där är i alla fall San Francisco. Där, om ni följer med den. Det var en häftig upplevelse. Och du kommer. Hallå. Sandra ville säga något. Det var en häftig upplevelse att få cykla över bron faktiskt. Väldigt coolt. Kan vi rekommendera? Här, kolla, så här såg det ut när vi cyklar över bron. Här kan ni klippa in en bild. Men det man kan göra är, tips är att nu kommer vi hit ganska sent, typ 16-ish. Solen har gått ner på andra sidan. Jag tror att kommer man hit runt lunch tidig eftermiddag så står ju solen på. Sitta och ta en öl här liksom. Mm. Samtidigt hade vi golden hour när vi cyklar över, så det är så här, man får liksom... Precis, jag klagar. Hitt eller hiss eller diss eller vad heter. Vi körde på glass istället. Nu väntar vi på ferryn. Oj, bra faktiskt. Vi ska ta oss tillbaka till Sampan. Hej vloggen! Nu har vi precis gjort oss klara för maskeradfest. Vi ska vidare på en förfest innan vi går till maskeraden. Och som just nu, i vanlig ordning. Dricker på hotellrummet, i vad hotellrummet erbjuder. Pappersmuggar eller plastmuggar, vad man nu vill. Så följ med ikväll. Det känns som att det är slösare som du kallar. Vad ska jag göra nu? Thank you.
just like me, cause she gon' suck me like a fucking high seat. Chains on the neck for the whole team, and I feel like Gucci with the ice cream, and my bitch with the 15 at the Maybelline. I'm the black JB, the pretty bitch scream. Nu har vi nyss vaknat. Vi skulle köra klockan 9. Klockan är snart 10:30. Men det är ett bakisgäng här idag. Här har vi en. Här har vi bakis 2. Här har vi bakis 3 och 4. Jag fick ta bajsmackan att köra första sträckan, men jag känner mig ändå stark, så jag tror det ska gå bra. Först är det frukost, sen får ni se. Vi är. We were just walking.